Vi är på Orkneyöarna som ligger norr om skotska fastlandet. Orkneyöarna är cirka 70 öar, en svårtillgänglig, vacker och mytisk plats där tidvatten och strömmar styr. Befolkningen är stolt över sitt vikingaarv och skryter gärna om det. Som den här katedralen i Kirkwall, Magnuskatedralen som uppfördes på 1100-talet, tillägnad Magnus som mördades av sin rival Håkon. Ja, ni hör ju massa nordisk historia. Men det är inte vikingatiden, som var rätt kort, mellan cirka 700 och 1000-talet, som har min uppmärksamhet, utan den neolistiska forntida historien, som just här på Orkney finns massa lämningar att bevittna. Kan ni tänka, för cirka 5000 år sedan beboddes Orkney av massa människor. Hur kom det hit? Alltså tidigare än pyramiderna i Egypten. Här levde de, odlade, jagade, byggde bosättningar och satte sina spår. De valde strategiska platser att leva på i dessa vidunderliga vyer. Här på Ness of Brodgar har ett stort område avtäckts för några år sedan, då vädrets makter avslöjat vad som ligger under jorden. Sediment, krukor, redskap och bostäder håller sakta på att grävas fram. Här är min bit jag sponsrat att grävas ut. Om de hittar något så får jag ett mejl. Några 100 meter från Ness of Brodgar ligger Meisha, en grav byggt som ett valv. Där begravde de sina anhöriga tillsammans med olika föremål som de tänkte att man behövde ha med sig till efterlivet. För så var det. Människorna levde tillsammans med döden på ett helt annat vis än vad vi gör idag. Får göra ändå här. Hur tänkte de? Vad kände de? Skrattade de också åt de små barnen som på sitt oskyldiga vis försökte förstå världen? Här, om det är bosatte sig människorna. Vi seglar till Sunday och ligger för ankar. Det ligger cirka 3 timmar från Kirkwall i nordöstra hörnet av Orkney. Vi tar oss till nästa kammare, också strategiskt utvald plats. Cirka 5000 år sedan byggdes den. Den grävdes ut någon gång på 1800-talet. Då hittade man minst 10 vuxna och 4 barn. Och eventuellt några
även om det kanske såg annorlunda ut för 5000 år sedan med klimatet och havsnivåerna, så var det ändå så att man valde vackra ställen att placera sina döda. Har du ficklampa då? Jag vet inte om jag vågar. Ja, det är ljus här inne. Ha? Det är ljus här inne. Aj. Ska jag göra det? Ja. Jag klarar inte av det. Jo, men, Nej, jag får klaustrofo. Ja, men här inne är det ljust och fint. Det är bara den lilla gången. Jag vågar Du ser inte. ju mig. Kom nu. Nej. Jo, kom. Du ser mig ju. Usch. Kom. Nej. Jo, kom. Nej, jag får panikångest. Ja, men du bara går. Ha? Kom. Nej, usch. Jag går. Nej, jag kan inte. Jo, det kan du visst. Kan inte. Du ser ju mig ju. Ja, men det är inte det. Men titta på mig och gå. Nej. Titta på mig. Titta på mig och gå. Ja, kom nu då. Så, ett steg till. Kom igen. Ja, Nej. längre steg. Nej, men det är äckligt. Ja, jag vet, men det är bättre att du tar längre steg så du kommer hit. Sen när du går åt andra hållet är det lättare för då är det ändå ljusare. Kom, kom. Nej, jag får... Uff. Ja, men du är nästan här nu. Nej, det gör Jo. inte alls. Kom nu. Nej, det går inte. Jo, det gör det. Det här... Jag kan Det blir inte smalare än där du är nu. Det är bara att gå. Jo, det är svårare. Det blir ingen skillnad. Nej, men jag kan inte. Jo, det kan du. Anita? Ja, hur mycket man än vill leka bra reporter så har även solen sina fläckar. Tur jag har en bra assistent. Det funkar inte, eller? Det är känslan av det döda, det förgångna, det mystiska och mytiska som överväldigar mig. Man har lagt sina anhöriga att vila i frid i årtusenden efter årtusenden. Varje familj verkar ha en egen kammare. Vilka var dessa människor? Var de särskilda individer? Var de ledare? Eller var de bara vanliga människor som mig? Tänk, varje liten sten har de plockat hit och lagt på varandra. De har burit hit sina döda, eller släpat eller tagit med båtar. Grejen med Orkney är att det är så fantastiskt. Vart man än går och vart man än står, så jag är helt övertygad. Om jag börjar gräva precis där jag står så kommer man hitta remains av historier och människor för länge, länge sedan. Om jag blundar kan jag känna dem, kan jag se dem. Hur även de blickar ut mot havet och drömmer kanske om nåd, försoning eller vänskap. Allt som vi är idag är ett arv från dem, om så bara en bråkdel.
Mm.